Actually, about it. Okay, så välkommen till Fallpia. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack. Okej, så ja, det går på. Okej, vi börjar. jag glömde helt bort hur funkar det här spelet. Kolla på första avsnittet. jag kom på precis. Jag måste säga detta ganska smooth utan att liksom tänka till hur det här spelet funkar nu. Okej, vänta. Jag kom på en grej. Vad sa jag innan? Fem nycklar eller sju nycklar? Du okay, vet att du måste egentligen inte säga det smooth, så kan du bara dubba över det senare. Ja, okej. Fast det är bra att säga det smooth direkt. Okej. Okej, så. Hej och välkommen till Fattet. Så, Lagvit. Ja. Ja, hej. Yes, okej, ni följer. Ni följer efter mig. Ja, okej. Okay. Nu är vi framme. Aj, vänta bara, innan alla avmjuter så här mycket. Ja, okej, bra. Jag vill bara vara säker. Så, egentligen hade jag en gåtställare här. Men han helt plötsligt försvann. Av någon anledning. Jag vet inte. Det var Miniflu skulle egentligen vara gåtställaren, men han har tydligen försvunnit. Så ja, jag får väl ta den rollen då. Då vill jag att svarta laget följer med mig. Mm. Yes. Okay. jag kollar absolut inte vart det låg någonstans. Nej. Det är inte hit upp. Ja. Okej. Yay. Yes. Oj. Tog du tillbaka nyckeln? Försöker skamma. Hoppledaren. Okej, du får komma ut. Ah, tack. Ja, vad var ordet? Ja. Diorite. Diorite. Åh, oh. Oh, nej, det är ingen tycker om. Alla hatar. Nej, precis. Varför tror jag valde? Ja, oh, det är... Oh, shit, det är smart. Okay. Yes, ja, men vi fortsätter. Yes. Mm. Okej. Okay. Då kör vi lagbyte. Det är bra, så här kommer vi med två nycklar. Ja, hej! Tjena, ja, jättebra eller? Stor konkurrens. Ja, definitivt två nycklar. Ja, vi har fem nycklar nu. Mm, fem nycklar. Ligger vi lika nu, gör du? Ja. Ja. Okej, så lagbyte. Ni följer med? Mm. Japp, japp. Hello. Nästan kommer tillbaka en lagbyte. Aj, slås inte vägen. Okej. Nej, men jag gav bara en liten punch på axeln. Okej, okay, då... Jag kanske ska vänta till alla här. Sätta. Gå vägen. Gå fram till ner. Åh! Oh, vi alla är... Ni! Jag gick hela vägen ner. Ska inte följa efter det längre. Jag såg en snubbe gå rätt och tänkte, fan vilken jävla idiot, han gick fel. Så var det han som gick. Stort fel lag. Yes, okej. Okay. Då vill jag ha med svart lag igen. Mm. ja, ni följer med. Mm. Lycka till, svart lag. Tack. Vi vet att du inte menade... Ja, det. Okej. Vit. Ni följer ja. Med mig. Och ser ni, de fick gå längre än förut. Ja, nu. Oj. De får röra på sig. Jävlar. Okej. Jag undrar hur många nycklar de har nu. Vi hörde lite skrik där borta. Vad hände? Ja, vad hände? Vi fick typ 33 nycklar till, så vi blev jätteglada. Shit! Okay. Vänta, varför inte Marcus med? Han, det tar lång tid att bära alla nycklar hit, de är ganska tunga. Ja, oh, hej allesammans! Oh, jag har nyckel med mig här. Jag vet inte, kan jag prata? Ska du komma hit? Här har du. Säg inte. Jag var bara på toaletter, guys. Okej. Okay. Hoppar du i toaletten då? Ja, exakt. Jag badar i toaletten. Vi har inte gjort så bra ifrån oss alltså. Tommen, mina tester... De som testar... Oj, här har vi en kompis.
Han... Oj, han försvann. Ja. Ignorera den här ljudet. Nu är det tv-reklam. Okay. Nu är det tv-reklam. Ja. Ja, exakt. Så nu, det här kommer inte komma med i avsnittet då. Så nu... Programmet där. Vi drar tillbaka ner igen. Så ni kan hänga med här. Så nu kommer den här lilla grejen här öppna. Och här inne kommer det finnas mer saker som ni kan köpa. Så mer souvenir helt enkelt. Yes. Okej, en sekund. Jag måste bara gå och hämta mina diamanter. Ja, jag måste också det finns kistor där inne. Det finns banker och så. Okay. Ja, men jag la mina diamanter. Här inne la du dina diamanter bara, Ulin. Ja, den, men jag har mer. Såklart. Ja, då öppnar vi. Boom, välkommen hem. Wow! Pengar! Så här i den här kiosken så finns det en stulen bokstav här. Det är från det senare spelet med tigrarna. Sen har vi en... Det här är nyckeln till Miniplus fängelsecell. För vi visste inte var han skedde var någonstans. Men vi fick reda på under tiden att han låg nere i en cell. Det var någon som hade burat in honom. Det är nyckeln till hans cell. Och sen här har vi Gunde Svans pickaxe. Och vet ni inte vem det är, så är det programledaren i det riktiga fångarna på fortet. Så det är hans pickaxe. Han har gjort han gav den till oss. Ja. Nice. Här borta har vi en stulen sten från Fort Boyard. Säg ingenting till kraften. Han vet fortfarande inte om honom. Och här borta har vi Fort Boyard i miniatyrversion. Den är väldigt värdefull. Man kan se att den är verkligen replikerat liksom hela Fort Boyard liksom i ett enda block. Så. Alltså det gick ju skitbra för oss. Alltså Maxbox på alla pilar, du vet, hela tiden. Och så kollade jag över så här för andra laget, du vet. Och så att de knappt hade ens fått över typ två pilar. Allt i gallret satt i gallret liksom. Så att från vårat håll, på mitt lag, så var det var hur bra som helst. Jag hade inte kunnat vara stolt där. Alltså helt seriöst, Tagg. Det är en pil som ska till en knapp. Hur svårt kan det vara? Bara en big roast. Inget mer. Alltså, varför ska vi roasta? Eller varför ska vi inte bara tycka synd om dem och säga att jag inte kunde ha gjort bättre själv? Ja, du får ju göra det om du vill, men det är roligare att roasta. Ja, jo. Hallå, har ni tyst där borta nu? Ja. Jag visste att Tagg... Vänta. Vi visste ju alla att Tagg liksom var bra på att döda folk och därmed träffa pilar. Men han är ju inte lika bra på liksom att träffa små saker som är över galler. Ja, nej. Vi borde valt mig istället. Narcissismen är hög. John, ska du säga fina ord nu eller? jag ska säga fina ord. Biskopen säger inte onda ord. Vad fan ska jag säga? Det var ju väldigt svårt att få över den här pillen. Alltså ni såg ju, de flesta hamnade i gallret. Och även om man fick rätt vinkel liksom för att ta dem över gallret, då var de ju jättelångt. Alltså då var det för långt bort. Så alltså antingen ska man lita på att sannolikheten tar ner, alltså gravitationen är så pass stark just den stunden, eller att flytta sig längre bak eller fram, vilket funkar typ inte egentligen. Så ja, det var ren tur att vi fick den egentligen. Det var inte så snällt sagt. Är inte typ någon slag allt som åker upp går och åker ner på samma sträcka. Mm. Ja, det känns som en logisk lag. Jag visste ju redan innan att jag var en extremt bra bågskytt, så jag trodde ju verkligen att jag skulle vinna det där, och det lyckades jag med ganska bra, skulle jag säga. Det är bra. Varför kollar ni på mig? Jag stod bara med mitt lag nere där och väntade på nästa tävling. Jag såg ingenting av detta ens. Kan man ha med honom när han liksom går ur kameran också? Musik och så bara, gå iväg. Hör några syrs eller liksom.
Nej, jag stressäter alltid när jag är hungrig. Alltså, nej. Nej, jag är nervös och stressad. Det är okej. Jag kan inte säga rätt. Jag är för nervös. Jag vet inte hur det ska funka. Det är lugnt, vi vinner. Vi ska gå. Wow. Det var det. Jag älskar Lindva. Jag stressäter när jag är hungrig. Okej. Och jag vet faktiskt att Lind, han stressäter när han är hungrig, så att så det kan vara väldigt stor nackdel till. Vi ska bara försöka göra så att han blir hungrig helt enkelt. Ja, exakt. Vi går och gör han hungrig. Jag hörde det där. Alltså, ni kan inte fatta hur roligt jag kommer ha att redigera. Du har lite att leka med. Nej. Ja. Nej, den undre skulle ta först. Jag har ett konstverk. Du tar slapp av mig med dina skor. Jag vet varför det blir så att henne är ner eller upp. Ja. För att du cirkulerar i din animation med händerna upp, händerna ner, händerna upp, händerna ner. Så när ni går där inne, alltså när ni glider åt sidan, då gör ni animationen långsamt. Så John, helt enkelt i min klient, har gjort animationen till den punkten. Liksom. Och sen stannar den där ifall han står helt still. Medan i den andra då har liksom, animationen gått så långt. För det verkar som animationen i sig är lokal. Så nu plockar John upp sina händer. Oh my god, jag måste ha en intervju igen. Nej. När ska vi ta dem? Inte nu, när ska vi ta det efter eller... Det kanske kör det direkt. Bara ni två springer. Ja, kör nu när det är fräscht. Ah, okay. Oj, jag råkar hoppa ner bland lejonen. Jag är död, grabbar! Ja, det är bäst, det är fräscht! Okej, ni får försöka lyssna på min röst. Jag kommer prata så här istället, bara för att ni ska höra exakt hur jag låter. Så ni råkar ta deras röst istället. Matilda, kan du prata så djupt som möjligt så att vi inte matchar med någonting? Och lag vit hamnade på 3 stacks och 56. Åh, oh, jävlar! Nej. Så ni vann på grund av det. Wow. Ja, vad bra det är. Jag sa ju att det inte spelar någon roll att vi inte hade någon nycklar. Jag är i alla fall. Jag får säga grattis till er. Tack så mycket. Vi vann allt annat. Fan, det sög ju. Nej. Det här var inte okej. Nej. Den här turamuletten var en scam. Jag vill ha mina pengar tillbaka. Oh shit, det är en creeper här nere. Gick det bra nu? Vind! Nej! Det är vatten överallt. Måste rädda honom. Vänta, jag kommer.